Ja, hörni, då ska vi se om den digitala tekniken fungerar. Jag har ju fått nöjet och äran då att som det står i programmet, känna den nya riksarkitekten Helena Bjarnegård på pulsen. Det är ju lite svårt att göra det kanske när man är i olika städer. Helena vet jag befinner sig i Göteborg på en konferens som hon modererar, men hon har ställt upp att medverka via Skype hos oss här idag, och jag ska försöka som sagt att på ett virtuellt sätt då känna Helena lite på pulsen. Jag vet inte, har vi med dig Helena? Ja, jag är här. Hör ni mig? Vi hör dig Helena, du får en applåd. Du får en varm applåd ifrån Stockholm, och du får hjärtliga gratulationer Helena ifrån mig också. Det känns stort tycker jag att vi i det här landet har fått en ny sån här rikstitel som riksantikvarie. Det finns ju några stycken, riksantikvarie, riksarkivarie, riksåklagare och några till sådär, men vi är inte jättemånga. Och då tänker jag att Riksantikvarieämbetet instiftades av Gustav Adolf 1629. Riksantikvarien den första, Johannes Bureus, han tillträdde 1630. Du Helena, vet du vad du är? Du är ju då den gestaltade livsmiljöns Johannes Bureus, tänker jag. Det är rätt stort alltså. Det är stort, ja, jag håller med. Vill du börja med att kanske berätta lite om dig själv, Helena? Vem är du? Ja, vem är jag? Jag heter Helena Bjarnegård och jag är utbildad som landskapsarkitekt. Och nu senast så jobbar jag, eller just nu kan man säga, så jobbar jag som stadsträdgårdsmästare i Göteborgs stad. Och det är ju en som också en sån här titel som man inte alltid riktigt vet vad det är för någonting. Men man kan säga att man bäst skulle kunna beskriva det som strategisk ledare på park- och naturförvaltningen med uppdrag att samverka mycket med de andra förvaltningarna i kommunen om just de här frågorna som handlar om arkitektur, stadsplanering och så vidare. Så jag jobbar kommunalt idag, lite likt kan man säga i rollen som riksarkitekten, fast det är en statlig anställning. Och innan dess så har jag jobbat på arkitektkontor i massa år. Och du har inte tillträtt än som riksarkitekt. Jag tror att du gör det, stämmer att du gör det vid årsskiftet nu, va? Ja, just det. 1 januari. Ja. Ja, men kan du kanske bara kort lite grann berätta vad den här nya rollen då som riksarkitekt, vad innebär den egentligen? Vad handlar uppdraget om? Det är ju en ganska svår fråga. Det är ju det som vi alla försöker ta reda på just nu. Men helt klart så är det ju så att riksarkitekten ska jobba med genomförande av det nya målet för arkitektur, form och design som riksdagen fattade beslut om i maj. Och det är ett väldigt brett mål kan man säga. Det är ett mål som handlar om vad arkitekturen kan göra för att bidra till de stora samhällsutmaningarna. Inte så mycket om vad arkitekturen är och inte om arkitekter, utan just vad kan arkitekturen göra. Och det som man ser i det här stora målet är att arkitekturområdet är brett och det rör sig från den stora stadsplaneringsskalan och ner till detalj, och det rör sig från genom hela processen från planering till byggande och förvaltning av den arkitektur, landskapsarkitektur, inredningsarkitektur och så vidare som vi har i Sverige idag. Och då kan man också förstå att det här arkitekturmålet, det berör ju oerhört många människor, och därför så blir just samverkan, sprida kunskap, få många att jobba med det här målet, det blir ju också det som är riksarkitektens roll kan man säga. Och då ser vi väldigt mycket fram emot att jobba tillsammans med Riksantikvarieämbetet och alla er som finns på plats där i Stockholm, för ni är ju oerhört viktiga parter i detta. Mm.
Tack för det. Detsamma. Jag är helt övertygad om att jag talar för alla som är här i Stockholm idag. Säkert ett par hundra personer kvar. Vi har varit 300 under dagen här då. Du sitter ju naturligtvis inte isolerat. Din tjänst är placerad på Boverket och jag vet att det har rekryterats, kanske till och med håller på att rekryteras flera andra personer som ska jobba med den här frågan. Kan du säga någonting om det här sammanhanget och Boverket och rollen kring hur det här kommer att vara organiserat? Ja. Boverket har ju fått det här regeringsuppdraget att just leda det här arkitekturområdet, och just nu så anställer Boverket ungefär 50 personer extra utöver alla de som naturligtvis redan jobbar på Boverket. Och Boverket ska ju absolut inte jobba med den här frågan ensam och på sin egen kammare, utan här handlar det om att samverka. Och det handlar om att samverka med olika statliga myndigheter. Och det finns ju en grupp då som består av Boverket tillsammans med Riksantikvarieämbetet, Statens fastighetsverk och Arktis som ska driva de här frågorna tillsammans. Konstrådet till och med, tror jag, snarare än Fastighetsverket. Ja. Ja, just det, precis. Och sen så ska man också arbeta tillsammans med de andra statliga verken. Det finns uppdrag om att samarbeta mer med länsarkitekter och länsstyrelser och även med kommuner och stadsarkitekter och de som jobbar med frågorna i kommunen. Och naturligtvis även branschen och akademin. Så att samverkan och samarbete, det är ju viktiga ord här med många. Absolut, och du nämnde kommunerna här också. Det tänker jag är en väldigt viktig samverkanspartner. Vi har precis här på scen delat ut priset till årets kulturmiljökommun som blev Värnamo. Och Boverket har ju redan idag en otroligt viktig roll gentemot kommunerna. Så att det tänker jag, det kanske du vill utveckla också. Du har ju erfarenhet nu av att jobba kommunalt. Ja, till att börja med så vill jag naturligtvis gratulera Värnamo till den fina utmärkelsen. Vad roligt att höra. Kommunerna har ju en viktig roll, för det är ju ändå så att det är ju inte Boverket som bygger och genomför projekten. Och jag tänker att när vi nu ska prata om vad arkitekturen gör, och det verkligen är så att vi vill att saker och ting ska hända. Vi ska ju inte bara prata om det här, saker och ting ska ju hända i verkligheten. Då blir ju kommunerna oerhört viktiga spelare i detta. I den nya arkitekturpolitiken så trycker man ju mycket på att det offentliga ska agera förebild. Och det gäller ju även kommunerna. Och i kommunerna så jobbar man just med planering, men också mycket med genomförande. Och det är där väldigt mycket händer. Så här gäller det verkligen att lyssna på kommunerna och få veta Vad kan vi stödja kommunerna med, och hur kan vi föra det samtalet så att vi kan stötta varandra, lyfta fram goda exempel, skapa forum där vi kan inspirera varandra och på det sättet göra så att vi kan jobba ännu bättre än vad vi gör idag framåt. Jätteviktigt. Jag frågade faktiskt runt. Jag måste säga som kommunerna gör också faktiskt. Det är ju att i kommunerna, och kanske extra mycket kan jag se det som utifrån min roll som landskapsarkitekt också, så jobbar man ju i sin stad. Och det mesta av städerna är ju faktiskt redan byggda. Och när jag har jobbat som landskapsarkitekt så har jag ju sett verkligen det här att vi utgår ju väldigt mycket från det befintliga. Och det är ju viktigt, och det vet jag att ni tittar på väldigt mycket också. Hur kan kommunerna jobba utifrån sina befintliga miljöer och utveckla dem utifrån de värden som redan finns på plats? Det är en sån här otroligt viktig fråga där jag vet att ni också har god kunskap om detta. Ja. Vad glad jag blir att du säger det. Vi hade faktiskt stadsarkitekten i Karlshamns kommun på scenen här tidigare, eller en av våra två scener, så att många av henne hörde just lyfta vikten av förvaltningsfrågorna. Att det är någonting vi behöver höja statusen på, att fokusera ännu mer på det. Och de värdena som ligger i att få äran på något vis att föra det här vidare, att förvalta det här arvet vidare då till andra generationer. Så att det, och ni säger samma sak, hör jag, och det gör mig glad. Ja, och det är faktiskt det vi ägnar hela dagen åt idag på Sveriges Arkitekters Landskapsakademi, där jag jobbar som moderator just nu.
förutom just de här 10 minuterna då. Och där är förvaltningsfrågan oerhört stor just nu. Och vi ser ju att även om man bygger någonting nytt, om man då inte har tagit hand om förvaltningsfrågan, så kommer det ju inte att bli lika bra. Utan vi vill ju att anläggningarna som vi bygger nya och de som redan finns ska kunna utvecklas in i framtiden och ständigt bli bättre. Och då är ju förvaltningsfrågan oerhört central. Och att vi faktiskt jobbar med arkitektur när vi förvaltar och att vi ska förstå det. Ja. Exakt. Du Helena, jag frågade runt lite grann, eller frågade ett par personer här om vad jag borde prata med dig om. Och då har ett par av dem lyft det här, det gröna, alltså parken och trädgårdarna. Det är kanske naturligt med att du har den roll du har nu, men jag kan också säga att jag har hört flera som har sagt att det var roligt att det blev en person som kommer från det hållet, som är stadsträdgårdsmästare då, som jobbar med de gröna frågorna, och det vi ofta talar om som det gröna kulturarvet då i städerna. Så att det fick jag ett tips om, att men fråga gärna Helena lite grann utav det, eller kring det. Och vi hade ju faktiskt ett seminarium nu på Riksantikvarieämbetet tillsammans med Swedish Society for Public Parks and Gardens och Hantverkslaboratoriet i Göteborgs universitet. Vi lyfte ju faktiskt framtidens parker och trädgårdar i ett stort seminarium på Skansen nyligen, och där kom det fram att det finns rätt mycket utmaningar kring de här grönytorna, det gröna kulturarvet i städerna. Vi hörde från England och internationellt ifrån att det här handlar om resurser som krymper för att kunna förvalta och ta om hand om. Och i Sverige så har vi också en väldigt, tänker jag, snabb stadsomvandling där man inte sällan kanske är inne och naggar på de här grönytorna. Man höjer bebyggelse och annat så att det gröna får svårare att överleva och så där. Vill du säga någonting omkring den aspekten av det här uppdraget? Just där så pinpointade de just nu de stora utmaningarna som finns för det gröna kulturarvet och det gröna i städer. Hur tätt kan vi bygga och när blir det för tätt? Vi vet att en tät stad är en hållbar stad på många olika sätt. Men det finns ju naturligtvis en gräns för det. Och den andra frågan handlar ju mycket riktigt om driftsaspekten kopplat till ekonomi. Vilket är en svår fråga och en riktig utmaning för många städer, inte bara i Sverige. Vi har haft mycket samarbete med andra länder i Europa och de sitter alla med samma problematik. Och där tänker jag att det handlar väldigt mycket också om att vi som jobbar i kommuner, för nu gör jag det fortfarande då, måste jobba med prioriteringar och verkligen fundera strategiskt hur vi ska ta oss an de här utmaningarna. Själv har jag mitt kontor i trädgårdsföreningen, så att, och det var ju faktiskt Sveriges första byggnadsminne som park. Mm. Så jag blickar ut över ett av de här kulturminnena varje dag på jobbet. Och jag har också precis varit med om att ta fram en utvecklingsplan för Slottsskogen, där vi i första kapitlet, och det första vi gör, det är att verkligen lyfta fram vilka värden finns i Slottsskogen idag. Vilka ekologiska värden finns, vilka sociala värden finns och vilka kulturhistoriska värden finns. Och utifrån den här värdeanalysen skapa en prioritering till vad är viktigast att jobba med framöver i göteborgarnas viktigaste park. Mm. För att just stärka den ur alla de perspektiven. Och där måste vi ju välja nu, för vi har inte möjlighet att göra allt. Och vi måste göra kloka val, kloka prioriteringar. Mm. Så det är mycket vi behöver jobba med. Så att det var ju helt... jag är helt med på utmaningarna. Så att, det är svåra utmaningar, men det är också intressant att jobba med utmaningar på det sättet. Absolut, och det känns som att den här politiken kommer på något vis i rättan tid nu. Det är väldigt angeläget att få det här på plats, och vi på Riksantikvarieämbetet, jag och vi och jag vet våra vänner och kollegor på Arktes, på Statens konstråd, ser jättemycket fram och samverka med det här arbetet framöver också. Jag har en sista fråga bara, Helena. Visst finns det också en internationell dimension, minns jag rätt? Någonting om att man vill att den här arkitekturpolitiken ska ha någon sorts internationell koppling också? Ja, det gör det absolut, och där måste vi ju verkligen
se på omvärlden, hur gör andra, låta oss inspireras av andra och också föra ut den kunskap som vi har till omvärlden. Vi kan ju se att vi kan ju greppa tag i de globala målen som FN har satt upp, och det finns ju mycket intressant nätverkande som vi kan dra nytta av internationellt och också sprida kunskap som sagt var. Så absolut. Stort tack Helena att vi fick låna dig här i 10 minuter ungefär. Du får återgå till din konferens, du får en varm applåd med dig och jag ser fram emot att träffas och samverka. Tack Helena. Yeah.